408 för matte 2a och 2b. Och sen 1308 för matte 2c. Det är bara ett annat exakt eller approximativ. Det är bara ett annat sätt att berätta. Men det är samma fråga. Vi skulle motivera den. Naturligtvis man motiverar saker och ting. Men vad säger den? Är det exakt eller approximativ lösning till ekvationssystemet? Hur vet vi det? För A, kanske när vi sätter in X och Y, om de får exakt samma som högerled, alltså 0, då är det exakt. Det är samma med den här också, ekvation 2. Ska prova, om vi får det, då är svaret är exakt. Om vi får exakt samma 0. Men om det är nära, då är det approximativ. Ska vi prova? Så har vi 0,7 plus 0,33, nej 3,3, 0,7 plus 3,3 minus 4, den här är 7. Plus 33, det är 40. Och det är samma sak som 0. Så vänsterled är 0. Högerled är 0. Högerled är 0. De är lika. Då är det exakt i det här bemärkelsen. Men vi tittar på ekvation 2. Så 2 gånger 0,7 minus 3,3. Plus 2. Och vi ska titta. Ska välja min miniräknare just nu. Jag har inte tid att tänka. 2 gånger 0,7 plus minus 3,3 plus 2. Den är 0,1. 0,1 är svaret där. Så 0,1 är inte lika med 0. Så vi har inte fått exakt samma. Så den här måste vara approximativ. Alltså ungefär. I B, titta. Vi får exakt samma. Det är kanske en annan penna så att ni ser. Vi gör så här också. Exakt samma där. Så vi har 8 multiplicerat med 0,7. Minus 2 multiplicerar med 3,3. Och ska vi titta, vad blir det? Om ni vill titta så gör jag så här. Där har jag. Här är 8 gånger 0,7. Minus 2 gånger 3,3. Är lika med minus 1. Så fick vi minus 1 där. Så minus 1 där. Okej. Okay. Så har vi också 2 multiplicerar 0,7 plus 2 multiplicerar med 3,3. Och vi skulle få 8. 2 multiplicerar med, här är min skärm så att ni ser. 2 multiplicerar med 0,7 plus 2 multiplicerar med 0,88, nej, 3,3. 3,3. Plus. Nej, det var den. Jag lika med. Vi fick 8 också. Vi fick också 8. Så vänsterled är lika med högerled till båda. Då är det exakt.